Fråga nummer två. Vilket av landskapen är minst till ytan? 1. Blekinge. Dalsland. 2. Öland. Hur ska vi nu? Varför är det jobbigt att ta ut? Ska jag komma nu? Det syns där. Mina kläder blir helt skiliga. Ja, ska vi komma nu för? Precis. Västgötarna har ett berg som heter Billingen, Hallingen eller Binningen. Fråga 5. Västgötarna har ett berg som heter 1. Billingen, X. Hallingen, 2. Binningen. Ja, det kan jag ta. Det är bättre att ha det. Får man lite att skriva? Ja. Sveriges nordligaste respektive sydligaste punkter heter Treriksröset och Smygehuk, eller Riksgränsen och Skanör, eller Haparanda och Ystad. Har du en fråga där eller? Fråga nummer 7. Om du ska ringa till Sverige från utlandet, vilka siffror ska du slå först? 1, 0, 30, eller 33, kryss 135, 2, 46. Kan man ta med sitt egna? 8. Hur långt är Sverige? 1318 kilometer, 1572 kilometer eller 2025 kilometer? Ja. Nej, du har ju dem själv i fickan. Har du pennan? Ja, jag har färdigt. Jag fick en utav. Ja, då så. Fråga 9. Vad är följande står inte på UNESCOs världsarvslista? Vad står alltså inte på UNESCOs världsarvslista? Visby stad, Farlig gruva, Sala silvergruva. Världsarvslista. Dra alternativen en gång till. Visby stad, Farlig gruva, Sala silvergruva. Pia! Hur många procent av Sveriges befolkning bor inom 3 mil från havskusten? Va? Hur många procent av Sveriges befolkning bor inom 3 mil från havskusten? 1. 30%, kryss 70%, 2. 50%. Det är lite rolig grej det. Ja. Det var ju rejält roligt. Så lite rolig grej. Jag tror det. Vet jag. Sen vi flyttade dit och vi då. Men vi bara in grejerna. Så fick vi se. Åh, dag stod på dörren när vi grannade inte. Då blev vi grannade igen. Rätt konstigt. Vad är en paravan? Sidofölje. Till bilen. Nej. Förklara för pullhuvudet där, Pitt. Annette hade rätt med en gång, men du skulle ha... En precision på att...
Och du hade rätt med en gång. Mm. Ett sidofölje till ett fartyg. Mm. För jag kommer så väl ihåg, för han stod här uppe och mötte oss. Det behöver inte vara ett fartyg just det. Mm. Bil. Mm. Moped. Ja, en paravan är ju en paravan. Det är ju, alltså ordet paravan är ju ett sidofölje. Det var många som visade på det då, det var att vara nödlar eller någonting sådär. Mm. Vet du då? Mm. Mm. Jim trodde du var en groda. En groda? Ja, Jim trodde du. Mm. Jag kan bjuda på det. Nej, det är smör. Ja, ja. Och så säger de, ja, jag vet inte, det är bara det jag har hört. Mm. Ja. Och då är det sant. Mm. Mm. Är det så, Jim? Ja, vi ska inte riktigt i alla fall. Nej, jag körde när jag skulle mocka och väga hö, men då var det något där ute. Det var Peter som sa det. Men jag vet inte vad han sa. Peter sa att det var flaskhjul i smöret. Det stod till mig till Inga. Flaskhjul. Peter Hammarkvist. Gick ut med att flaskhjul i snus och... Ja, men det är väl han som får slå till kycklingen med, väl? Ja. Nu försvann det. Vi har inte ett glas. Nej. Jag stänger då. VHS-kassett satte mig då. VHS-kassett, så tar vi inte bara här då. Mm. Mm. Gick det bra, Jim? Det var VHS-kassett, det var stor med så filma. Hur du mår faktiskt. Kan du sitta? Kan du då, för att vi ändrar om det. Nej. Det här knäpparna är ganska bra med. Fan vad damm under brevet under morgonen. Du missar, Lennart. Ja. Jag träffar alla mina tre. Ja. Och Jim har inte fått iväg en kula än. Jag har inte på den som var uppe. Ja. Så ja. Har du dåligt med luft, Jim? Nej, men fan bara kan vi kasta upp den luften här. Nej. Det träffade jag för, de kastade upp en burk i luften. Och sen var det kastade upp en burk så. Där var det. Ja, jag hörde det. Ja, jag hörde det. Så det... Det ska man ju göra egentligen. Man ska ju göra det. Big nose! Tryck på. Ja, så var det. Mm. Så, och igen. Puff! Oj, det var bra att tyckte det var ute för ögonen. Hon har varit kvar där vid det här ytet. Jag ska flytta mig lite, för jag känns som att jag sitter lite i vägen. Ja, kanske det. Puff! Nej! Satan, det trodde jag ju var lätt som en plätt, ja. Ja, ja. Det kändes ju i svingen där, liksom. Behöver inte svinga så hårt, då. Kolla. Ta det lugnt. Den måste gå fint. Det är ju ett snabbspel, eller hur, Peter?